när Moderaterna vann valet, det var väl de som vann, så kallar de sig det nya arbetarpartiet. Man gick så långt som man till och med skulle utse årets arbetare. Det lät rena Sovjet om det hela. Men man tänkte härligt, de har äntligen insett vad det handlar om. Man tänkte årets arbetare får säkert en jorden runtresa eller en plattskärms-tv eller kilo kaffe. Nej, årets arbetare skulle få den stora äran att äta lunch med arbetsmarknadsminister Sven Otto Littorin. Och som hände med det där, det vet jag fasen. Men däremot vet jag att Pekka hemma, som var den arbetsammaste människa som fanns. Han var först på jobbet varje morgon. Han gick sist hem. Det var bara jobba. Men när det där kom så förändrades han fullständigt. Den väckarklockan ringer så där någon gång vid 7. Då vägrar jag att kliva upp ur sängen. Nå kommer du för se det jobbet, säger kanske du. Nå jo, det är ju det som är poängen. Och när väl jag kommit dit, då gör inte jag en sit. Då är jag inte flitig som en myra. Och när jag slutar klockan 5 har jag redan hunnit hem. Och hunnit vara hemma sedan 4. Ringde jag, då klev jag upp direkt. Jag var på jobbet bland de första för det mesta. Och flitens lampa lyste och aldrig den var släckt. Jag stretade på och gjorde jämt mitt bästa. Och jag gjorde aldrig bruk av att anmäla mig sjuk. Inte ens den gång jag slitit av menisken. Men nu sjukskriver jag mig fast jag känner mig okej. Men nu för tiden vågar fan inte jag ta risken. För jag vill inte säga lunch med Sven Otto. Nej, då väljer jag nog hellre en diet som består av gammal uppvärmd risotto. Fast risotto är den värsta mat jag vet. Jag vill inte säga lunch med Sven Otto. Nej, då väljer jag nog hellre en diet som består av gammal uppvärmd risotto. Fast risotto är den värsta mat jag vet. Risotto är den bästa mat jag vet. Jag vill